ni ser. Ni ser faktiskt ganska pigga ut trots att klockan är mycket. Ni kanske är så här hälsosamma människor. Här ser ni till att ni får i alla antioxidanter och flavonoider som ni behöver. Det är viktigt, annars kommer Anna Skipper och tar er. Du är vad du äter, du är vad du äter, du är vad du äter, jävla apa. Det funkar inte. Jag har en alldeles egen religion som jag gärna delar med mig till er av. Men den är väldigt enkel faktiskt. Den är bara helt enkelt så här. Led mig icke i frestelse, jag hittar skepp. Tycker du det? Ni får det. Men det finns mycket korkade människor som bestämmer saker över andra. Och jag har faktiskt exempel på detta. Har en kompis som förlorade jobbet på grund av sitt kön. Min kompis är väldigt välutbildad, kustägare, civilekonom. Har suttit i massa av styrelser i näringslivet och sådär. Men för några år sedan så opererade min kompis Peter sig och blev Petra. Och fick sparken för sina styrelseuppdrag. Men så jävla korkat, det var väl ingen lobotomi han gjorde. Jag hade kompetensen att operera bort. Eller? Alltså jag vet att man brukar säga att män tänker vad bitter det är. Ingen aning om att det var sant. Nej, men det går bra för Petra ändå. Nu känner jag kul. Jädra höga sticket och gå i dem. Så här, men det fattar man inte först, man sitter ju ner när man provar och så reste jag upp och spytar framlänges. Men expediten hon förklarade för mig lite ironiskt sådär att Hanna, you're in LA now, you're not supposed to walk in them, these are fuck me shoes. Ja. Ja, jag köpte dem direkt. Jag har mycket diskussioner under våren om bonusar också. Det har jag funderat mycket på, för jag är egen företagare. Jag tänkte, vad spännande. Jag kan själv beställa min bonus. Jag kom fram med en rimlig bonus för mig. Det skulle vara George Clooney. Ja. Men sen kan jag på att det kan vara lite girigt. Man vill inte vara girig. Man vet att man är girig om man har låst in sin dotter i källaren i 24 år. Då är man bra girig. Alltså jag gick in på Josef Fritzs hemsida. Kom inte ut. Jag har med mig saker ändå. Så jag brukar använda BH:n. Och jag tänkte att jag ska bevisa för er så ni verkligen tror på att det här är sant. Här ligger det ett läppglans. Och ska vi se vad vi har den andra fickan. Den andra fickan. Vad har det tagit där? Nej. Inte sunnigt. Men jag hade ett USB med någon ölöppnare. Det var inte. Jag känner på dem emellanåt så alltid på plats och grabbar brukar stå så här, men det gör inte jag, jag står så här och håller i bilen. Och då blir folk väldigt förvirrade. Jag var på krogen med en kompis och så blev det min tur att betala rundan i baren. Jag var helt säker på att jag hade lagt 300 lappar i bilen, jag kunde bara hitta två. Jag vet inte hur jag ska förklara den bartenders ansiktsuttryck för när jag stod där och rotade och undrade och försökte förtydliga för honom också. Så jag förstår att du undrar, men jag vet att jag hade 300 kronor.